undrar bara, vad tomten är för någonstans. Han är inne i sängen och vilar. Och jag skulle ge choklad till han. Vad då för en choklad? Från sån här choklad. Helt vanlig. Sån här halv. Han gillar inte vit choklad. Ja, men det är rätt med choklad. Är det sån här 70 gram? Ja. Han vill ha 70 gram, men han får han ont i magen. Men nu ska jag åka pulka. Okej, då springer jag till tomten. Hej då! Hej då! Oj, det gick inte så bra att åka pulka idag.